Jørgen, hei på deg. Altså, du her i dag? Ja, det jeg. Jeg har vært på gym og trener. Hvilken gym trener du på? Jeg på Outlet. Hva skal du trene til nå? Jeg skal vel begynne trening for maraton 2014. Hva? Maraton? Aha, ja. Riktig maraton altså? Ja, i Stockholm. Har du tenkt å vinne der? Mest bare vært med og ikke komme sist. Det vel målet. Ja, men du satser på å vinne selvfølgelig, inn og sinne, men du vil vinne også. Altså, visst, det vore jo kul, men det jo en omöjlighet. Nej, det hvorfor er det umulig for deg da? Du måste träna i flera år för. Nej, det tror inte jag. Det kommer man på viljan, vet du. Ja, fast inte på ett år, tror jag inte att den. Ja, det ska du inte säga. Du är ung och gammal är du nog. Nej, ja. Va? Jag säger då inte. Ja, det var du säger eller vad hör? Nej, 29. Ja, men det var ingen roll det väl. Nej. Bästa ålder Ingmar Johansson, Ingmar Johansson, han sprang maraton. Ja. Han vägde 115 kilo den gången. Ja, han var väl över 40 när han sprang. Ja, men så det är aldrig för sent, det vet du. Nej, det är inte, men att vinna kanske är lite. Nej, det är inte så viktigt att vinna heller. Poäng som du säger och delta. Precis, så länge jag får en bra placering som jag är nöjd med så då. Bara du är nöjd själv så räcker det. Ja, precis. Så, ja. Och bara jag var ju med maraton 2002. Så ja, jag har ju sprungit två maraton. Oj, och ett halvmara. Ja, vad tid hade du på maraton? Ja, maraton kom in på 4.54. Ja, det var jävligt bra. Ingo sprang på 8 minuter, 8 timmar Ingo. Ingo Johansson, 28 timmar han sprang han på. Ja. Det var dubbelt så god som han i alla fall. Ja. Han är världsbäst i boxen, Johan. Ja, jo. Ja, det hade slått han allerede i år. Ja. Vad jobbar du med när du kan springa maraton? Vad jag jobbar med? Ja. Jag jobbar på Svegon. Vad gör du där då? Jag står vid en kantpress. Ja, kantpress, ja. Och gör detaljer. Aha. Så att det är ett jobb och jag är nöjd med det. Så. Går det framåt där borta? Det blir någonting? Ja, det är mycket att göra nu. Så ja. Vad är din specialitet som du gör där? Ja, det är alltså, min specialitet är väl plåt. Plåt, ja. Vilken plåt tycker du bäst om? Galvaniserat eller? Ja, det är väl galva tror jag. Jag tänkte på galvaniserat, det tycker jag också om. Rostfritt. Rostfritt. Ja, det är lite svårare att hantera. Ja, jag vet det. Inte koppar och mässing och sånt. Nej, utan det finns lite rostfritt då, men det är väldigt mjukt material. Ingen mässing och koppar? Ingen mässing och koppar. Okej, men då säger jag tack för intervjuet. Tack så mycket. Ja, visst. Och lycka till med maraton. Ja, tack. Tack.